skräck. Romantiken handlar mycket om skräck. Vad rör sig egentligen i människan, i djupet av henne? Är det som i den här bilden där den oskuldsfulla unga flickan på natten rids av maran? Vad är mardrömmarna? Var kommer de ifrån? Finns det mera i människan än man trodde? Dubbelheten i människan, det är romantiken intresserad av. Vad är det som finns egentligen i själens dunkla djup? Tänk nu på att det här är ett halvt sekel innan pappa Freud kommer och börjar tala om det omedvetna och dunkla drifter. Men romantikens författare, de känner på sig att det finns någonting här. Där upplysningen bara har talat om förnuft och klarhet. Där inser romantikerna att det finns någonting mera i människan. Det finns både något bra och något dåligt, och det här finns ofta tillsammans. En av dem som lyfter fram det här, det är Robert Louis Stevenson som skriver Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Den handlar ju inte bara om att en människa kan bli en dubbelnatur. Dr. Jekyll, som på dagarna är en fantastisk vetenskapsman, som slamrar ihop det här elixiret som han dricker upp och som får med sig att han, när han dricker det, blir en nattvarelse, Mr. Hyde, som gör de mest förskräckliga saker. Dubbelheten finns där, och också en viss skepsis till vetenskapen. Vad är det egentligen vetenskapen håller på med? Hur ska man tänka kring vetenskapen och vetenskapens framsteg? Det, ihop med människans dubbelhet, kan kanske bli ett stort problem. Ja, det tänker i alla fall en del romantiker. Och det syns i litteraturen. I det sammanhanget är naturligtvis den här kvinnan, Mary Shelley, otroligt viktig. Hon som skrev Frankensteins monster efter att ha fått idén när hon berättade den som spökhistoria för sin man och några kompisar en mörk natt i ett hus de hade hyrt utanför Genève. Mary Shelley, hon tar upp två teman. Ja, en del säger att det faktiskt finns mer av det. De som kopplar Mary Shelley också till hennes berömda mamma Mary Wollstonecraft, som var en av de tidiga feministerna. Det är faktiskt ganska många som kopplar feminismen och skräckromantiken, kvinnors utsatthet. Nåväl, Mary Shelley, hon talar ju mycket om monstret, om vetenskapsmannen och hur de hänger ihop. Boris Karloff, den ruggige monstergestaltaren, honom har nog många blivit rädda för. Och Frankensteins monster har ju framförallt använts just som en skräckberättelse. Men egentligen är det ju inte en berättelse som handlar om bara ett otäckt monster. Mary Shelley beskriver faktiskt någonting annat med sitt monster som kommer fram ganska bra, tycker jag, om man läser den här sammanfattningen. Utmärkt bok. 100 Great Books in Haiku. Alltid användbart när man ska läsa in sig på litteraturhistorien. Så här beskrivs Frankenstein. A mad scientist creates a ghastly monster who just wants a hug. Idag pratar vi nog mest om vampyrer när vi pratar om romantiken och skräck och hur den här skräcken återkommer i vår tid. Vampyrerna som från början är just skräckberättelser, men som också har ganska mycket av sexuella anspelningar. Det kanske inte syns så mycket på den här bilden, men titta på den här som är från 1800-talet. Om den kvinnliga vampyren som sitter ovanpå mannen och snart ska suga ut hans blod. Många har talat om likheterna mellan vampyrbettet och samlaget. Det här är en annan typ av vampyr. Honom ska vi prata lite mer om, Nosferatu. Det finns ganska lite av sex över honom, får man ju hoppas. Det är andra aspekter av vampyren och blodsugaren som dyker upp där. Men jag tänkte inte tala så mycket mer om vampyrer. Jag vill mycket hellre presentera Edgar Allan Poe, detta fantastiska, sorgesamma skrivargeni som levde så fattig och utblottad på slutet, full på opium och sprit.
men som skrev underbara skräcknoveller. Här är en illustration till den berättelsen, Det skvallrande hjärtat, som ni ska läsa i antologin. Min favorit illustrerades så här på 20-talet, tror jag det var, Fallet Valdemar. En annan bok han skrev som har fått väldigt stor betydelse är Morden vid Rymorg, världens första detektivberättelse. Och som ni ser finns det nog någonting här som är lite oväntat. Då så, dags att läsa läxan. Den här boken. Dels ett utdrag ur Frankenstein och dels en novell av Edgar Allan Poe, Det skvallrande hjärtat. Och hörni, brukar inte jag säga att litteratur är livsfarligt? Brukar inte jag säga att litteratur ofta handlar om litteratur? Vet ni vad Frankensteins monster läser för att bli människa? Gissa om du kan räkna ut det. Du får reda på det på lektionen. Vi ses. Vi avslutar med en bild på en modern skräckmästare. Känner ni igen den här mannen? Stephen King. Och den och alla andra bilder är tagna från Wikimedia Commons.